Hej, Bobo av Ekenstam heter jag och ska moderera den här panelen som ju handlar om crowdfunding och crowdlending, två ytterst intressanta områden. Eller kanske ett, vi får se om det är två olika. Min bakgrund är att jag har jobbat med omvärldsanalyser och trendspaningar i väldigt många år. Försökt följa med vad som händer i världen, inte minst när det gäller internet och alla olika tjänster. Och det här med crowd generellt är ju någonting vi har följt. Vi har 40 minuter på oss för den här panelen och vi kommer börja med att presentera paneldeltagarna. Sen kommer jag ställa lite frågor och är det någon ute efter resan som vill sticka in en fråga så går det bra. Sen har vi naturligtvis en frågestund mot slutet. Just det, crowdfunding, vad är det för någonting? Ja, är det ett nytt fenomen? Ja, det är relativt nytt. Kickstarter har väl alla hört talas om och om jag är rätt informerad så startar de 2009. Det stämmer va? Det är inte många år sedan. Men som fenomen har det funnits mycket längre. Det sägs att frihetsgudinnan i USA, de statliga medlen räckte bara till att bygga fundamentet och en liten bit upp. Så att de sista delarna av frihetsgudinnan, de blev crowdfundade på ett intressant sätt. De som bidrog med pengar fick en liten staty av frihetsgudinnan. Och det var ju några år sedan den byggdes. Men jag välkomnar panelen, Anders Schunnesson. Du jobbar på ett företag som heter Pepins Group. Ja. Du är serieentreprenör. Ja. Ryktas det, och du har jobbat med kapitalfrågor och entreprenörskap i många år. Det stämmer. Välkommen. Sen har vi Martin Schibbye. Du är chefredaktör på Blankspot och blev känd för några år sedan när du var i Etiopien och satt fängslad. Ja. Men det gör du inte längre. Nej. Utan driver spännande projekt. Sedan har vi Daniel Daborski, om jag uttalar det rätt. Dabotsi, tack. Dabotsi. Det är svåraste namn. Ja, det är ett svårt namn. Ja. Du är vd och grundare för Funded by Me. Mm. En intressant tjänst som vi ska få höra mer om. Tack. Och slutligen så har vi Sofie Lundström som är vd. Och du var väl också grundare av Tobarrow? Stämmer bra. Ja, varmt välkomna hörni. Tack snälla. Jag tänkte att vi inleder helt enkelt med en liten presentation av er och hur ni ser på det här området. Vi börjar med dig, Anders. Okej, okay, Anders Schunnesson heter jag som sagt. Jag har en lång bakgrund både i finans och inom entreprenörskap. Jag har varit allting från investerare under 30 år i olika entreprenörsbolag, men också varit corporate finance-chef på flera firmor. Också jobbat med venture capital och dessutom har jag startat flera olika bolag själv och tagit det hela vägen från en idé till exit, och en del har givetvis inte gått så bra, men de flesta har faktiskt gått ganska bra. Och Pepins kan man tro är en crowdfunding-sajt, men Pepins är faktiskt inte crowdfunding enbart, utan Pepins är inte crowdfunding-plattform, trots att vi använder det som vårt sätt att presentera ett bolag. Vi är heller inte en investmentbank, även om vi är reglerade av Finansinspektionen och vi tar emot betalningar, vi har depåer och så vidare. Vi är heller inte venturekapitalist, även om vi gör allt arbete bakom, precis som en venturekapitalist. Och vi är heller inte en mjukvara för communities, även om vi använder en sån för att bolagen ska få ut sin kraft. Så det är mycket ni inte är. Då undrar man, vad är det? Nej, utan vad vi är, det är ett venture powerhouse. Det vill säga, jag bara ber komma lite närmare borden, det var någon kamera. Ett venture powerhouse, det betyder att allting vi gör handlar om att bygga framgångsrika bolag som har meningsfulla affärsidéer. Så att med vår tjänst så kan var och en, oavsett om man satsar 500 kronor eller 10 miljoner, investera på samma villkor som om man vore en professionell venturekapitalist. Och för bolagen då, så förutom att man via Pepins kan resa betydligt mer pengar än vad man kan göra på någon annan plattform, skulle jag säga, crowdfunding-plattform i världen. Så vi gör ganska stora projekt. Vi har gjort upp till 100 miljoner, vi har gjort 35 miljoners projekt och så vidare. Så får man också tillgång till något som vi kallar för delägarkraft. Delägarkraft är som ett raketbränsle för de här bolagen. Det vill säga, när de har gjort sin runda, de har fått med sig de här delägarna, så ser man en omedelbar omsättningstillväxt. Varumärkeskännedomen ökar och man får en armé av marknadsförare.
Så vi har flera bolag här där man kan se att på bara några månader så har omsättningen vuxit med 50%. Och det är inte småbolag, utan de kanske kommer från 40-50 miljoner i omsättning redan från början. Vilket är helt fantastiskt. Så jag kan säga att vi ändrar förutsättningarna för både entreprenörskap och för delägarskap via den här tjänsten. Och vi har varit igång nu sedan i 8 månader, lite knappt. Och vi har gjort transaktioner nu för över 300 miljoner kronor. Och verkligen inte bara startups då, utan etablerade företag som söker fortsatt finansiering. Absolut, absolut. Det finns ett jättevakuum där i marknaden som vi säkert kommer in på. Kanske på lånebiten här särskilt, att det finns bolag som inte är i den här riktigt tidiga fasen. Men som har fantastisk potential och som ändå har kommit en bit på väg och bevisat sin affär. Men det finns ett finansieringsvakuum i hela branschen. Jag brukar säga det att om man tänker på Venture Powerhouse, den dagen som vi har 100 000 medlemmar som älskar det vi gör, då kan vi i princip förverkliga vilken lovvärd idé som helst. Så det är intressant. Bra, tack. Och Martin då, berätta lite om ditt projekt nu, Blankspot, och du har också det här Cality-fonden. Jag har jobbat som utrikesreporter de sista 10 åren, täckt världens vita fläckar och försökt ge människor en röst som annars inte träffar journalister. Och som du var inne på, under ett reportageuppdrag i Etiopien så sköts jag, fängslades och tillbringade 14 månader i fängelse. Kom ut delvis till en ny medieverklighet. Dels kom ut till en verklighet där det var jaktsäsong på journalister, där allt fler kollegor kidnappade, sköts och råkade väldigt illa ut på fältet. Men också till en verklighet där många pratade om att journalistiken befann sig i kris. Redaktörer som man hade jobbat för förut sa att nej, men det finns inget intresse för grävande utrikesjournalistik. Människor vill bara ha söta kattungar och klicka på nätet. Ingen är beredd att betala för kvalitetsjournalistik. Och samtidigt så såg jag ju, efter att jag skrev en bok om min tid i fängelse, det jätteintresse som fanns för det journalistiska hantverket. Alltså det var 180 000 människor som köpte boken om tiden i etiopiskt fängelse. Och det var utsålda hus från Lund till Luleå. Och då började ju tanken gro, liksom, är det här en kris för journalistiken eller är det en kris för gamla affärsmodeller? Kan man göra det här på något nytt sätt? Och då så hade jag ju stora förmånen att jobba med Britt Stakston under boklanseringen. Och hon kände till Daniel och Funded by Me. Så då så hade vi ett möte och så tänkte man, kan man testa den här idén? Finns det människor som skulle vara beredda att finansiera grävande utrikesjournalistik helt enkelt? Och 3 veckor senare så satt vi med 1,3 miljoner på kontot och hade slagit nordiskt rekord i crowdfunding. Mm. Och det är mycket tack vare Daniel och hans plattform, verkligen. Sen är ju det bara starten på någonting. Och det som har varit roligt för mig, förutom att liksom kasta mig in i en entreprenörsverklighet, har ju varit att det handlar inte bara om att samla in pengar, utan det handlar om att ta tillvara på alla engagemang och all kreativitet. Och det är ingenting som man gör bara på 3 veckor, utan det är en ständigt pågående. Det hoppas jag kunna prata mer om under tiden. Mm, intressant. Tack. Så Daniel var en betydelsefull person i början. Ja, verkligen. Och fortfarande även vårt andra år. Vi gjorde ju en equity-kampanj också på Funded by Me. Ja, så att det verkligen varit en... Mm. Ja. Jag var faktiskt inne och läste häromdagen på din sida. Det är ju fantastiskt. Jag läste om reportaget från Eritrea. Det är ju verkligen saker som man inte får läsa på andra ställen. Jätteintressant. Daniel, berätta kort om dig. Ja, tack för att jag fick komma och tack för att ni sitter kvar här och vill lyssna. Det är inte väl som ett spännande seminarium. Eller så är det det. Vi får se vad det blir. Jag är lite så här trött på det här ämnet efter 6 års slaget i huvudet i väggar och sagt det här är framtiden. När vi börjar med det här så identifierar vi en jätteviktig makrotrend som egentligen inte är att fler bolag får en digital plattform för att resa kapital, utan främst att stor befolkning håller på att vakna och inse sin makt och sin ekonomiska makt och sin kreativa makt. Har du 2000 Facebook-followers så är du en maktaktör. Har du 10 000 kronor i månaden som du sätter på ett bankkonto, det är en maktfaktor som du inte använder. Så vi såg att miljontals människor skulle kunna vara nästa stora finansieringscykel och att vi hade någon slags inneboende behov av att vara delaktiga. Martins projekt visar just det, att du hade en fantastisk produkt, hade väldigt svårt att få finansiering, klassisk finansiering, men det viktigaste var ju alla de här tusentals människorna som de facto började spendera pengar och investera. Och det där ser vi ju. Och det är intressant att du nämner crowdfunding som historiskt trend. Nordiska museet i Stockholm är crowdfunded på 1800-talet, så som frihetsgudinnan. Och så finns det ju forskning till och med som visar att människorna
är starkare tillsammans. Så crowdfunding är egentligen, som vi ser det, en demokrativerktyg. Det är egentligen en av de sista bastionerna som behöver digitaliseras. Internet har förbättrat nästan alla samhällsklasser och nästan alla tekniska lösningar, och finansieringen är fortfarande som på 70-talet. Även jag som sitter och driver en crowdfunding-plattform som Fundomi, även jag måste fortfarande träffa två gubbar över middag eller över ett bord och ge dem en affärsplan i papper 2016. Och det är inte bra. Det är inte så skarigt. För dina kunder menar du? Även jag gör ju det. Men jag behöver också kapital. Så det är ju väldigt ineffektivt att behöva göra på det sättet när du har en global publik. Så det vi har gjort är att vi har skapat en plattform där du egentligen träffar individer som är intresserade av dig. Om du är affärsängel så letar du efter dealflow, och om du har bra bolag så letar du efter bra affärsänglar. Och vi är ju matchmaking-sajten. Vi är en slags match.com för investeringar. En dating-sajt till och med, skulle man kunna säga. Vi har passerat 300 miljoner sedan start. Vi är väldigt stolta över det. Det tog ju ett helt år att ta in den första miljonen. Det var skitsvårt. Förra året tog vi in 1 miljon var fjärde dag, och det här året varannan dag. Så det känns ju som att vi är på rätt väg. Men det viktigaste är ju att tiden har hunnit lite grann ifatt oss. Nu är det ju fler och fler som förstår värdet av crowdfunding. Men jag tror, skulle man be den här publiken räcka upp handen och fråga hur många de facto har använt crowdfunding, så är det fortfarande väldigt lite. Vi kan ju testa hur många här inne har använt någon crowdfunding-tjänst. Det är mer än vanligt. Det brukar vara 2-3%. Men det är fortfarande inte 50% alla. 50% skulle jag säga. Ja, jag skulle säga 30% kanske. Bara 50% verkligen. Men hur som helst, det visar potentialen. Det här är ändå, ni i det här rummet förstår internet. Ni är smarta, ni är snygga. Och uppenbarligen gillar crowdfunding, är nyfikna på det. Men ändå har inte alla använt det. Så potentialen är fortfarande enorm. Det finns fortfarande mycket utrymme kvar där ute. Ja, vi ska spekulera lite i framtiden snart. Mm. Tack Daniel och Sofie. Ja, ytterligare jag lyssnade faktiskt på dig för något år sedan. Du var på, var det Handelskammaren? Det stämmer nog bra. Det har varit intensivt, eller intensiva år de senaste åren. Vi är ju väldigt glada att få vara ute och prata om det här och hjälpa till att öka den här vetskapen om marknaden såklart. Sofie Lundström heter jag, har också min bakgrund i finansbranschen. Jag jobbade ett tag på Lehman Brothers precis innan kraschen, och sen flyttade jag hem och jobbade på en lite mer säker bank i Sverige, Handelsbanken, framförallt med corporate finance, men sen också ute i kontorsrörelsen. Och jag såg ett annat problem i den här marknaden, och det är att många små medelstora företag som växer, anställer, har etablerade företag, de upplever att det är jättekrångligt att söka finansiering. Det tar tid, det är jättemycket pappersarbete, det är anpassat efter bankernas strukturer snarare än företagen. Och samtidigt var det jättemycket diskussion att det går inte att hitta ränta på sitt kapital. Och framförallt om man inte har jättemycket pengar, då var det väldigt svårt. Och det tyckte vi var konstigt. Så vi startade i den liksom visionen att öppna upp den här marknaden och ge möjlighet för alla att vara med. Stora företag har haft möjlighet till finansiering, små bolag borde ha samma. Och det finns inte de transaktionskostnaderna som en gång fanns för att också mindre långivare ska kunna låna ut de här pengarna. Så började vi jobba närmare företagen och insåg att vi måste ju ta en väldigt... Vi har egentligen tagit ett steg tillbaka och tittat på hela låneprocessen. Om man skulle starta den idag, hur skulle den se ut? Och använda den teknologin som finns i alla digitala verktyg, så kan man bygga något som är väldigt kundanpassat. Så där har vi fokuserat vår tjänst väldigt mycket. Tittar man på låntagarna då, så är det egentligen vilket bolag som helst. Växer, som sagt, vill anställa, kommer aldrig ha ambition att gå till börsen. Och det finns mängder av sådana företag i Sverige. Och de får ju i princip inget fokus av banken som det ser ut idag. Och de vänder vi oss till. Och sen på långivarsidan så är ju crowden en del av det. Men vi har både, vem som helst kan vara med och låna ut. Man kan låna ut 100 kronor, men det finns inget övre tak. Så att vi har både privatpersoner, vi har andra företag, vi har institutioner. Vi tycker även att statligt kapital ska in. Och då har ju helt plötsligt företagen den här bredden av finansieringskällor att vända sig till. Ja, tack. Det som skiljer dig lite grann är ju att ni lånar, eller man, crowden lånar ut sina pengar och förväntar sig att få dem tillbaka. Exakt. Någon gång. Får de det? I de allra flesta fall får man det. Man måste ju vara väldigt medveten om att det är en investeringsprodukt. Medelräntan idag 9,5% för en investerare. Det betyder att vissa av de här bolagen kommer vara sena med sina betalningar. Vissa kommer gå i konkurs, vissa kommer ansöka om rekonstruktion. Och det har vi haft fall. Och vi
vi har vetat om det från början att det kommer i affärsmodellen så att säga. Nu har vi 28 bolag som vars lån har förfallit och vi har 2 pågående processer. Och båda de här är ju säkerställda, den ena i en fastighet, den andra i en moderbolagsborgen. Och det där är ju någonting som man ska vara medveten om att det finns. Men på totalen så är det ju fortfarande också därför man som långivare får ränta. Och hela funktionen är så att långivaren bestämmer själv. Så jag vill låna ut 20 000 till det här bolaget och för det så vill jag ha 8% ränta. Och sen så sätts räntan genom en auktion då, så att de som budar lägst ränta är de som får låna ut. Så det är väldigt transparent. Mm. Så det vi gör är egentligen att vi samlar ihop informationen, presenterar det för de som är intresserade av att låna ut och sen så bestämmer de själva. Mm. Ja, jag minns att det var det jag tyckte var intressant, att man talar själv om hur mycket man ville låna ut och till vilken ränta. Och sen blev det då en, som du säger, en aktion kring räntan. Det är en spännande upplägg. Och det blir ju spännande också, för nu har vi ju många företag som kommer tillbaka andra gången för att de tycker att tjänsten är så snabb och enkel som de vill ha det. Och då ser man också att då har de visat att de har haft ett lån tidigare, många betalar i förtid och betalar sina räntor definitivt i tid, och då får de också en lägre ränta nästa gång, för då har de ju bevisat det. Så vi får in en helt annan typ av data som vi kan använda och ta in i kreditbedömningen. Så att ja, just det. Ja, suveränt. En lite filosofisk fråga till er. Vad är det som driver den här utvecklingen egentligen? Är det ett behov på marknaden eller är det att det nu finns tekniska hjälpmedel? Är det så att man ser att här finns det chans att tjäna pengar för er eller de som driver sajter och driver den här verksamheten? Vad är den tyngsta drivkraften tror ni för att det här nu växer ganska stort då i världen? Daniel? Jag tror det är det stora vakuumet. Det finns ju statistik som en liten ny venture capital firma har gjort som visar att hur svårt det är att få kapital beroende på vem du är. Till exempel, är du en ung man som bor i Stockholm som går på Handels och är svensk, så har du främst access till kapital. Är du över 40? Har du fel efternamn, fel bakgrund, fel utbildning? Är du kvinna, bor i Borås? Då går du ner för skalan. Det sämsta som finns är att vara invandrarkvinna i en småstad. Det är det sämsta. Som sagt, så den här vakuumet från att du måste fylla mallen till att du inte fyller mallen skapar ju problem. Och jag tror att nästa Facebook och nästa Google kommer inte komma från Silicon Valley eller från Stockholm eller från Stureplan, utan den kommer komma från Penang eller Jönköping eller Borås eller Arvidsjaur. Och när det inte finns kapital till den här stora gruppen människor, då skapas ju ett enormt underskott. Så crowdfundingportaler som våra har egentligen fötts ur en frustration. Vi har ju sett en dubbel frustration. Den ena frustrationen hos människor som behöver kapital och inte får det därför att man får inte access till kapitalkanalerna. Och det andra är återigen, det är människor som jag som skulle gärna vilja vara affärsängel eller kapitalist, men jag har för lite ekonomi för det. Jag är ingen mångmiljonär, jag har inte gjort några exits, men jag vill jättegärna investera eller stötta. Och det roliga är att nu när vi har skapat ett sån här demokrativerktyg som vi har gjort med Fanomi, så ser man att Micke i receptionen är en av Stockholms mest aktiva affärsänglar. Och det är ganska häftigt, för han spenderar kanske 5-6 tusen spänn per investering. Och sitter du i receptionen och jobbar, så är 5-6 tusen spänn en New York-resa som du väljer bort. Du väljer att investera i det här bolaget istället för att åka till New York, och det är ganska häftigt. Och samtidigt ser vi självklart rika affärsänglar investera också samtidigt bredvid varandra. Mm. Sofie. Tillägg till det, på lånemarknaden ser det lite annorlunda ut, för där är det är kreditvärdiga bolag som söker finansiering, men det bankerna upplever är ju att de vill egentligen ta den här kunden, men de kan inte för transaktionskostnaderna för höga. Så där har man ju gjort varje del i låneprocessen så pass mycket billigare, och det kan vi dela med oss av till de som lånar ut pengar. Så det betyder att de som faktiskt har pengarna kan ju tjäna pengar på dem också, och vi har också utrymme att ta betalt däremellan. Så där är det ju definitivt den teknologiska utvecklingen som har öppnat upp den möjligheten. Man gör det helt enkelt billigare än bankerna kan exakt göra. Exakt. Mm. Plus att man inte har kapitaltäckningskrav och lika liksom tung compliance-börda som bankerna har. Och det ser man ju också på internationellt sätt. Tittar man på plattformar där så är 70% institutionellt kapital. Ser ju mycket mer samarbete nu mellan plattformar och traditionella aktörer. Att man ser det här som en möjlighet att öppna upp en marknad som man inte har kunnat lösa liksom på ett lönsamt sätt tidigare. Ja, just det. Martin, du ser ut att ha micken där. Du hugga. Ja. Nej, men för oss, man tittar just på finansiera journalistik via crowdfunding, så är det ju speciellt. Och tittar man
Incitamentet att många valde att stötta Blankspot från början, det tror jag var att man var orolig över reportage som inte blev skrivna. Och att det fanns en oro för vad hände med vår demokrati och med vår kunskap om vår omvärld. Att det mycket var incitamentet. Det var lite som att man skänkte kanske till en hjälporganisation mer än att man tänkte jag tar en prenumeration på en tidning. Att man så här, gör ert jobb, det här är ett jobb som måste göras. Vi måste ha journalister på plats i de här liksom, platserna. Sen kunde man, om man tittar ut i Europa, så uppstod det också under de här åren en mängd olika crowdfundade medieinitiativ. Men de flesta överlevde faktiskt inte sin ettårsdag, utan där är ju så att säga, finansieringsmässigt den, liksom, att gå genom dödsskuggans dal och komma ut igen. Hur ska du liksom återengagera alla de här 3000 människorna som stöttade oss första året och få dem att stötta oss igen och också få in större kapital och fler liksom, större givare? Och det var ju den svåra nöten att knäcka. Vi gjorde en tidning där vi samlade lite best of, fast vi hade varit liksom 100% digitala, gjort 360-reportage och VR-journalistik. Så det gjorde vi en sån här klassisk broadsheet för att visa att det här fick ni för era pengar. Och det där märkte man funkade också bra i relation till att hitta liksom större investerare. Och också då att vi andra året valde att inte ha en crowdfunding-kampanj som den första, utan en equity-kampanj. Där vi sökte färre men personer som gick in med mer pengar och som delägare. Och fick då in 160 delägare i bolaget. Och fick ihop lika mycket pengar som första vändan. Men jag tror att utmaningen är att hitta också... att lite en attitydfråga. Så tittar man i USA och Storbritannien, man pratar med kollegor, så finns det ju en mängd människor med stora pengar som investerar i journalistik. I Sverige traditionellt så investerar man i kanske i välgörenhet eller andra, de pratar om mecenater, att det finns inte samma tradition, men det börjar liksom uppstå, märker man en diskussion också kring liksom större investerare, att ja, men vad får vi om vi inte betalar för journalistiken, vad får vi betala för pris då i form av liksom okunskap och reportage som inte blir gjorda och så. Så att vi märker ju hur liksom en dörr leder till en annan och hur man hittar liksom fler och fler av de här liksom större, men då är det också viktigt att ha en, liksom en professionell plattform som det var med Funded by Me och kunna, men om man ska liksom bli aktieägare på riktigt och sånt, det är ju liksom death by administration om man skulle sköta det där själv. Men de som kom in i andra rundan, så betraktar de det mer som en investering eller ser de det som någon typ av stöttning? Som en stöttning. Man tänker väl att mer pengar blir mer journalistik. Mm. Så är det ju. Inte som en investering som man ska få pengar på. Om jag får inflika, jag tror nog också, jag pratade med en hel del av de här 180 och många såg också att det var en ganska häftig chans att bli delägare i en redaktion som råkar göra gott. Jag tror som investerare så vill man se att kapitalet är välförvaltat, men också att man gör någonting häftigt. Jag menar, de flesta investeringar görs ju med magkänslan, även om det är miljardinvesteringar. Sen befäster man med data. Och jag vet att i ditt fall så var det klart några gav dig pengar, så här tar mina pengar. Men majoriteten ville nog också känna stoltheten om den här coola, du vet, bragging rights, skryträtten att säga att jag är delägare i en redaktion. Det tror jag absolut. Kan ni se hur många av de som har investerat som också läser på sajten? Har ni gjort någon sån uppföljning? Ja, det är fler som läser än som investerar, såklart. Ja, så är det ju. Jag tror att alla som har investerat av de här 60 in och läser liksom journalistiken. Men det har också varit en drivkraft hos mig att jag vill inte låsa in journalistiken bakom en betalvägg. Jag vill att den ska vara fri för alla. Den översätts till engelska och till tyska och till liksom lokala språk. Och att det är någonstans modellen att reportagen måste flyga. Så människor tar ju väldiga risker, riskerar sina liv i flera fall för att prata med liksom våra reportageteam på plats. Då vill man ju inte låsa in det bakom en betalvägg. Så att de som investerar gör ju det, eller de som prenumererar medvetna om att vi möjliggör den här journalistiken. Sen kommer den flyga och komma andra till del också. Mm. Att det har varit en viktig princip. Men absolut, de läser, men det finns ju också... Ja, men det är väldigt olika och väldigt olika incitament, och det är inte de klassiska. Vi har ju också meetups, vi bjuder in alla som har investerat eller stöttat Blankspot med jämna mellanrum. Och då tror ju alla att alla andra är journalister, men det visar sig att det är väldigt få som är journalister, utan det är liksom engagerade medborgare. Och sen så märker man också att när vi gör reportage till exempel om Burundi eller om Eritrea, så får vi också människor som går med oss som är från Burundi och Eritrea och som bor i Sverige. Att vi kommer åt en väldig kunskapsbank också med människor med initierad kunskap om länderna vi skriver om, också genom att jobba på det sättet. Mm. Skapa kontakter. Anders, vad driver er? Ja, är det behovet eller tekniken? Jag håller med om mycket av de underliggande drivkrafterna som beskrivs här rakt över bordet. Det som
Jag tror att man ändå måste ha i åtanke här, det är att entreprenörskap och finansieringar i sånt här är väldigt komplicerat och det är väldigt svårt. Och jag tror att nu hela crowdfundingbranschen är sån att den är fortfarande i en trial and error fas. Det finns massor med olika affärsmodeller man provar och så vidare. Och jag tror att det är först efter några år när man ser vilka av de här modellerna som fungerar som faktiskt är de rätta. Vår övertygelse är att man måste göra hemläxan bakom ett projekt och paketera det här på ett sätt så att det faktiskt är förnuftigt för väldigt många att investera i det här. Jag har själv varit entreprenör och investerare och har sett alla de här sidorna av myntet. Och det gäller att paketera ihop det här så att det blir en fantastiskt väl paketerad investering för att det faktiskt ska vara förnuftigt att gå in. Daniel? Jag håller med om att paketering är skitviktigt. Sen tror jag inte alls att jag håller med om att det ska vara svårt. Jag tror vår roll som plattform är att försöka förbättra en process som är komplicerad och tråkig och försöka digitalisera den och göra den effektiv med tanke på att det är 2016 och snart 2017. Jag menar, vi kan inte använda moderna verktyg och sen vara kvar i liksom att det ska vara komplext. Min teori är ju att du bör använda en digital sajt om den är bättre än den klassiska papperskonstruktionen. Annars kan du lika gärna använda klassiska metoder. Men Tobaro, du säger ju helt tydligt liksom, att det är en roll att göra det snabbare, billigare, enklare, coolare också i viss mån, att vara delaktig. Och jag tror det är väldigt viktigt att vi tar på oss den rollen. Sen klart, man måste göra superseriöst. Och det är seriöst när folk spenderar pengar. Allt från att köpa tuggummi på nätet till att investera miljontals kronor. Det är seriöst. Så fort du spenderar pengar så måste man respektera folks pengar, därför att de har ju kämpat hårt för att tjäna ihop de där pengarna. Men jag tror vi som plattformar, vi måste göra det väldigt mycket smidigare för entreprenörerna att de facto resa kapital och för investerarna att investera i rätt bolag så att de får stabila investeringar som på sikt också ger avkastning. Tar ni något ansvar för dem som söker finansiering? Liksom, eller vilket ansvar tar ni innan det går ut på sajten? Jag tror alla tar jättemycket ansvar, eller hur? Vi granskar ju enormt mycket, så det är väldigt lite som hamnar på sajten utan kurering. Och här är ju också uppskalningsproblematiken. Man kan ju grotta ner sig ännu mer eller mindre. Vi har ju plattformar som säger Indiegogo som inte kurerar alls. Och då fylls det lätt med skit. 40-50% är verkligen skräp. Och så har du plattformar som Kickstarter, jag jämför två amerikanska sajter nu bara, som är oerhört noga med kurering, och då ökar ju varumärket, då ökar ju också sannolikheten att någonting misslyckas sjunker om det är bättre kvalitet. Sen vill man ju ha volym samtidigt, så det är ju en konstant balans mellan kvalitet och kvantitet. Men vi kan inte göra ett case om året och jobba på det bara. Man måste ju komma ihåg också att vi som plattformar, det blir självkurerande på det sättet att det enda sättet vi fortsätter agera i vårat fall då att vi har en långsiktigt god avkastning för långivarna, och börjar vi vara för slappa på de villkoren och våra granskning så kommer det inte se så bra ut. Så det gäller ju att vara väldigt långsiktig. Men sen måste man separera också, vi har kreditbedömningen som är den ena, där vi då i dagsläget inte gör en egen kreditbedömning utan vänder oss till UC och Credit Safe, presenterar den informationen. Sen gör vi också en ordentlig granskning där vi såklart går igenom bolagen väldigt noggrant om vi ska släppa upp dem på plattformen eller inte. Men de måste ändå ha först godkänts via externa kreditupplysningsföretag och vara kreditvärdiga. Men sen har vi den andra frågan också. Det är ju gentemot Finansinspektionen, de regulatoriska frågorna. Och där är det otroligt viktigt att förstå att de här tjänsterna, beroende på hur affärsmodellerna ser ut, men vi fokuserar ju väldigt mycket på att skapa stabila finansmarknader fortfarande. Och där har vi samma kundkännedomsrutiner och krav som bankerna. Vi lyder under, vi är registrerade betaltjänstleverantörer då. Nästa steg att vi kommer bli betalningsinstitut, så att vi har löpande rapportering till Finansinspektionen och så vidare. Det där är väldigt viktigt att liksom separera de två sakerna, precis som du säger, att vi måste skapa väldigt säkra marknader, men sen så kan vi via kommunikation och utbildning faktiskt hjälpa en marknad och människor att kunna vara med i de här marknaderna. Men det är ju vårt ansvar i liksom primärt att hela tiden vara väldigt transparenta gentemot våra kunder. Mm. Så får man inte glömma kunderna, alltså poliserna, de här tiotusentals människorna som konstant kollar på alla case. Men de hittar ju grejer som vi annars missar. Men vi får ju konstant flaggningar, allt från små saker till akta dig för den där snubben för att han har försnillat pengar. Eller det kan vara att någon tittar på affärsplanen och hittar liksom, genom att kunna fysik kan räkna ut att den där grejen går inte att genomföra.
Så för oss har det varit väldigt viktigt att också engagera de som de facto är publiken och besökarna och få dem att polisa. Och det är ganska häftigt när du har tiotusentals människor som konstant granskar allt du gör. Det gör ju också att ljusskygga individer aktar sig för sådana här transparenta system. Det blir lite crowdsourcing över det hela. Absolut, absolut. Crowdpolicing på något sätt. Crowdpolicing. Jag tänkte skruva fram klockan. Vart tror ni att den här branschen är på väg? Vi har regleringar som man diskuterar hela tiden. Vi ser en del storbanker som Nordea har väl gjort trevande försök att ta sig in här. Om man skruvar framtiden 5-6 år, hur ser den här branschen ut? Är det nya tjänster eller nya sätt att jobba på? Vad tror ni, Anders? Jag tror att de här olika branscherna växer ihop. Jag menar, vi som står här kommer säkert att äta oss in i banker och även i andra communities och så vidare. Och de kommer nog vara tvungna att anpassa sig för att kunna tillhandahålla tjänster som faktiskt är konkurrenskraftiga fortfarande. Sen om crowdfunding-begreppet är ju så otroligt brett och det lider man ju av. Jag tror vi alla lider av att man blir satt i ett facken, fast vi är ganska olika varann inbördes. Så blir alla paketerade i samma låda. Var och en har sin, så att säga, affärsnytta och sin affär. För jag menar, här har vi allting från donationer och rewards till lending till equity, och equity kan vara så här brett. Men om man tittar i USA där man har i princip engelsajter som bara riktar sig till professionella aktörer. Det är en helt annan typ av affär, så att säga, där man kanske inte är ute så mycket efter delägarkraft och den ambassadörskapet som vi pratar om här. Marknaden har inte riktigt lärt sig vad som är vad än. Nej, så att därför tror jag crowdfunding-begreppet i sig kommer nog förändras. Jag undrar om det kommer finnas kvar i den formen det är nu. Jag brukar tänka på det som något mycket större än så. Jag tror att det är framtidens sätt att låna pengar på. Därför att i dagsläget så har vi möjligheten att göra det till en... Alltså vi gav oss in på en marknad där det fanns ett stort gap. Men i takt med att vi kan göra det snabbare och enklare och billigare. Det är ju inget som säger att man inte kan finansiera väldigt mycket större bolag på det här sättet. Och det är det som bankerna börjar förstå också. Och tittar man senaste samarbetet nu i USA mellan OnDeck och JP Morgan. JP Morgan har valt att inte ta småföretagsmarknaden på egen hand utan göra det via en plattform till exempel. Så jag tror att vi kommer se väldigt mycket mer sådana typer av samarbeten. På samma sätt Funding Circle som är största aktören just på det som kallas peer-to-peer lending eller marketplace lending. De inledde tidigt samarbete med Santander och med British Business Bank. Så engelska staten gick in och matchade då 20% av varje lån tillsammans med marknaden. Och det har gjort att Funding Circle nu är tredje största långivaren till små och medelstora företag i England. Och det är ju den magnituden som vi ser här. Så att, jag tror man kommer se just det här, crowden blir en del, du har staten, du har institutioner och man får en väldigt, då har man verkligen öppnat upp marknaden och alla får vara med på lika villkor. Så en öppnare finansmarknad helt enkelt och inte den här slutna där man tar på sig kostymen för att gå till banken? Det är visionen. Ja. Jag ser också att det är en grym demokratifråga det här, att det kommer fram som ditt projekt Martin, journalistik, men även andra områden där det kommer fram företag och verksamheter som kanske inte annars skulle ha kommit fram, som är drivna från gräsrötterna. Hur ser ni på det? Tror ni att det kommer dyka upp nya verksamheter och i så fall vilken typ av verksamheter som inte skulle dykt upp annars? Anders? Ja, jag får ju dra mitt projekt där egentligen Peppen startade en gång i tiden. Det var så att under den arabiska våren så visade det sig att den organiserades delvis via datingsajter för att internet var avstängt i övrigt. Och då tänker man, vad händer? Ja, men om nu en massa människor som vill åstadkomma samma sak nu kan med hjälp av nätet och en sån här sajt faktiskt åstadkomma en revolution. Vad händer när det här når den kommersiella världen? Och då tittade jag på ett antal stora branscher som inte tjänar oss konsumenter på ett bra sätt längre. Så jag tog rakbladsindustrin bland annat. Om man tar den som exempel så kostar ett rakblad 30-40 euro att tillverka. Kostar 40-50 kronor ut till konsument. Det finns ingen som skriker jippie när man går och köper ett rakblad. Utan man mår lite illa. Om man blir 500 000 människor som satsar 1000 kronor var. Då kan man i princip bygga sin egen rakbladsfabrik. Du kommer ha en testbänk, alltså en utvecklingskapacitet och innovationskraft som är helt överlägsen. Du kommer ha en marknadsföringskraft som är helt överlägsen. Och du kommer kunna få rakblad hem i brevlådan för 5 kronor per blad. Och där finns det nu ett bolag i USA som heter Dollar Shave Club som
tog det här halva vägen. Det vill säga man bjöd inte in sina ambassadörer och första kunder som delägare, utan de blev helt enkelt kunder och så gav man dem ett bra pris, men inte hela vägen ner. De startade 2011 och såldes nu till ett stort amerikanskt bolag, jag tror att det var Unilever, för $1 miljard efter, och tog en väldigt stor del av marknaden. Så det visar liksom på kraften hos många som faktiskt vill förändra en hel bransch. Så marknaden där är lite osund, kanske monopolism? Ja, alltså det här är ju det globala superkooperativet. Frågan är bara hur man får tillräckligt mycket kommersiell twist i det för att inte hamna i den kooperativa fällan, så att säga. Nej, men du kan också vända på det. Om det är så här, klassiskt riskkapital, det här liksom gubbarna på stan som ger pengar, 97% av pengarna går till män, punkt slut. Det här vet man, det här statistik. På crowdfunding-sajter så ser statistiken helt annorlunda ut. Vi har ju män på våran sajt lyckas 46%, medan kvinnorna som kommer till oss lyckas nästan varje gång. Vi har nästan 100% hit rate. Så crowden vill investera i kvinnliga entreprenören och den klassiska marknaden ignorerar kvinnliga entreprenörer. Bara det visar ju ganska mycket. Vi stängde igår en runda för en svensk elbil. Jag menar, säg en svensk riskkapitalist som vill gå in i en svensk elbil som konkurrerar med Tesla, Toyota, Mercedes etc. Men 550 personer gick in med jättemycket pengar. Vi tog in 12 miljoner på rekordtid och det var investerat från 45 olika länder. Jag menar, det där momentumet går inte att återskapa, och jag tror, om man pratar revolutioner och paradigmskiften, utmaningen blir ju för det klassiska kapitalet att backa bandet, säga men vänta lite nu, vi ska göra som vi alltid gjort, när du väl är vant vid ett visst beteende. Och det är det vi hoppas, men du frågade vad framtiden är. Jag tror så här, de första 5 åren som vi har ägnat åt Fundamami och crowdfunding är att övertyga folk om att det här är framtiden, det här är coolt, det är modernt, kom och köp, kom och prova. Våra nästa 5 år handlar om att göra det här skittråkigt. Och det låter jätteudda, jag vet, att säga att man byggt någonting som är hypat och coolt och sådär, men med tråkigt menar jag vardagligt, alldagligt. Jag vill att alla ska ha en relation till det, alla ska förstå vad crowdfunding är, man ska hata det eller gilla det, ha använt det, provat det, man ska gilla lån, hata lån, gilla equity, hata equity etc. Men det är viktigt att alla ska ha en relation till det, för det är då det har blivit en riktig förändring, och jag tror det kommer ta 5-10 år kanske att få alla att förstå. Och det jag ser väldigt mycket som benchmark är min dotter. Hon är 11 år, hon är 18 snart. Och jag menar, om 7 år när hon ska ta in riskkapital till sin första startup, om hon då fortfarande, om det fortfarande är så att den klassiska marknaden ger 97% av pengarna till män, då har jag misslyckats. Om jag byggt Fundamami så pass alldagligt så att alla kan få access till kapital, men då har vi lyckats. Och det är verkligen en demokratifråga. Ja, det hoppas jag. Martin, sista korta kommentaren. Och sen, om ni har frågor, förbered. Man ser redan nu hur hyperlokal journalistik crowdfundas. Alltså överallt där människor känner en frustration över berättelser som inte berättas och erbjuds ett alternativ, så finns det ju där en väldig betalningsvilja. Just att fördelen att använda liksom de här plattformarna som finns är att man når ut till en ny målgrupp också med sitt projekt. Alltså man når inte bara sina journalistvänner och sitt eget ekosystem, utan man når helt andra människor som man liksom inte hade tänkt på när man tänker vem vill investera i journalistik. Det är det som är liksom det fantastiska. Men vi kommer se mycket mer också på mikronivå. Att vi har också funderat på liksom crowdfunda enskilda reportageprojekt och har börjat lite smått att titta på, ja, men en korrespondent som bara skulle skriva om konfliktmineraler har vi lanserat nu. Finns det ett intresse för det? Ja, det märker vi. Det finns jättemånga människor som är jätteintresserade av just konfliktmineraler. Ja, då kan det så småningom leda till fler medlemmar och som korrespondent kring det ämnet. Vi kanske ska ha en korrespondent som bara tittar på feministiska rörelser på Balkan. Och så hittar jättemånga människor som är intresserade av just det och finansierar just den korrespondenten. Och att just se journalistiken som en process sådär, och att bygga in en långsiktighet också. Utmaningen är ju ändå som när man drar igång från början, att plötsligt så får du jättemycket pengar och de är fantastiska för att kunna gestalta din idé. Men att man redan från början tänker, hur ska vi överleva 1-årsdagen, 2-årsdagen, 3-årsdagen någonstans. Men det är ju en jättekul resa, och jag tror också att man inte ska vara för rädd att bara dra igång. Jag menar, vi visste ju inte om vi skulle lyckas med Blankspot när vi drog igång. Men 3 veckor senare så hade vi gått i mål och lyckats. Men även om vi inte hade lyckats så hade vi skapat en bra diskussion och debatt om journalistik och journalistikens villkor. Alltså man ska inte vara så rädd för det heller. Det liksom, ja, handlar om att våga testa. Får jag inflika en sista sak, förlåt? Eller? En 30 sekunder.
Jag ska bara, för att se också storleken crowdfunding är också, för många tror att det handlar om hela tiden investera sånt som inte kan bli stort, men det är väldigt få som vet att Notch med Minecraft crowdfundade. Han la upp sig på Flutter, som då var en pytteliten mikrodonationssajt. Hade det funnits bättre plattformar eller större hade han garanterat använt dem. Och jag menar, tänk om du hade fått investera i Minecraft. Det hade varit en ganska fin resa för de flesta av oss. Och sånt måste man ha i åtanke, liksom att alla nya framtida storbolag kommer med största sannolikhet att använda sig av crowdfunding. Antingen pröva det eller välja bort det. Men de kommer garanterat att ha det i sin åtanke när de finansierar eller bygger sina bolag. Mm. När Spotify kämpade att få in kapital i 2,5 år, de hade säkerligen övervägt crowdfunding om det hade funnits då. Och det hade kanske varit en bra investering. Mm. Kanske det är någon här inne som sitter och funderar på om vi skulle använda crowdfunding för att finansiera. Är det någon som har någon fråga? Varsågod. Hej, Åsa, det är jättespännande att lyssna på er. Jag har lite funderingar kring det här med, du pratade om delägarkraft, ambassadörskap och sådana saker. Många gånger så handlar det om med crowdfunding och crowdlending att det är människor som har ett engagemang. Det handlar inte bara om pengarna, utan det handlar om vad är det, som du var inne på, vad är det man vill åstadkomma tillsammans. Och just den här dimensionen med samhällsnytta och affärsnytta i kombination tycker jag är så spännande just när det gäller crowden. Det skulle jag gärna vilja att ni utvecklar. En annan fråga. Har ni någon kommentar kring de här försöken att få användarna att köpa Twitter? Spännande. Någon som... Jag hade ingen aning om att använda för att köpa Twitter. Det är jättehäftigt. Det är min kommentar. Angående affärsnytta att rädda samhällen, eller om frågan var den, Åsa. Vi hade ett projekt uppe i Dalarna där Leksands knäcke kom in och köpte ett litet bageri och la ner det sen. Rev ugnarna, och så var det två lokala entreprenörer som ville ta över. Och så sa Leksands knäcke, fine, ni får ta över det, men vi river ugnarna ändå. Ni får ändå inte använda varumärket. Men de mobiliserade en jättestor kraft, bland annat Fanny Mami, Abba Björn och några till. Och lyckades rädda bageriet, bygga om det och säljer nu det här fantastiska vikabrödet överallt. Men det intressanta var också att det skapade 31 nya jobbtillfällen i en ort som annars höll på att förfalla. Och det vi har sett med crowdfunding är att vi hoppas ju, som sagt, när det blir så pass vanligt att alla förstår det, är att man ska inte vara rädd för bruksdöden eller småortsdöden. Till exempel min pappa som bor i en liten by ovanför Gävle som heter Norrsundet. När fabriken drog, då dog i stort sett byn. Mitt förslag var, ja, men gå ihop och köp macken tillsammans. Kiosken kan man köpa tillsammans. Ni är ändå 1000 medborgare i den här lilla byn. Ni kan ju äga byn och engagera er så som man gjorde förr i tiden när man inte var beroende av stora konglomerat. Så jag tror crowdfunding och affärsnytta kommer definitivt bli jättebra verktyg för just att rädda områden som annars skulle förfallit. Man påverkar helt enkelt sitt eget samhälle, ja, med den här finansieringsformen. En viktig grej, det blir också visa hur man använder pengarna. Det har varit viktigt för oss eftersom folk skänker till journalistik. Så till varje publicerat reportage så har vi också så här, exakt det här gick pengarna till. Löner, utgifter, flygbiljetter, muter, kanske inte specifikt till vem. Men alltså, jag menar, allt man behöver, vaccin, och visa att journalistik kostar. Det är svindyrt om vi vill ha kvalitet och vi vill ha korrespondenter där ute. Så att det är också ett sätt att kunna berätta, men det här använder vi pengarna till någonstans, som blir viktigt om man vill hävda den här nyttan, att journalistiken gör nytta också för pengar. Mm. Ytterligare någon fråga från publiken? Längst ner, till vänster härifrån sett. Och där också, sen där borta var det också en fråga. Du också? Mm. Och där också. Ja, men apropå det du just sa, Martin, det är inte så att ni söker liksom hjälp med att lösa de konkreta problemen istället för pengar? Alltså resurser på andra sätt än... Alltså, om jag förstod frågan, men det som händer är att de som har skänkt pengar blir också sen får möjlighet att vara delaktiga i den journalistiska processen. Man bjuds in i en sluten Facebookgrupp kring ett tema som då pågår under, ja, nu har det varit ett par år med olika teman. Och det är klart att där så märker vi att det viktigaste är ju inte de här pengarna de har skänkt, utan just engagemanget och kunskapen. Framförallt när vi skriver om Burundi eller Eritrea, att ha människor med språkkunskaper, kunskaper om land, kultur, som ju är en otrolig resurs, att plötsligt på fältet så är du inte ensam, utan du har 3000 personer som är med dig och som vill att du lyckas och som är en jätteresurs och man kan komma med, ja, med lösningar och förslag. Sen tror jag inte att
alltså journalistiken är ju, fyller ju en jätteviktig funktion att få upp saker på ytan, att liksom presentera alternativ och lösningar. Så. Sen är inte vi att man tänker att nu ska vi, jag tror journalistiken verkar fredsskapande och absolut bidrar till det goda, liksom nyttan att den är, har en central roll att spela, men det är inte så explicit att vi säger nu vill vi lösa det här problemet, utan kanske mer nu vill vi ta reda på varför det är så här. Den nyfikenheten och den, det finns någon journalistisk frågeställning som driver det, inte själva lösandet. Men det finns ju en sån trend också inom att man vill att journalistiken ska bli mycket mer lösningsorienterad, att den är alldeles för problembeskrivande. Det finns till exempel en holländsk crowdfunding-sajt där Correspondent som jobbar mycket med den typen av presentera lösningar på problem och inte bara beskriva dem. Så att det är absolut spännande att titta på kanske också. Överordföranden har sagt att vi hinner bara med en fråga till. En kort fråga med ett kort svar. Du fick fråga förra gången, så att vem, det var någon, ja, längst ner där. Tack. Det lät jättespännande med crowdfunding av samhällsinfrastruktur i Norrlandsorter och så vidare. Har ni sett intresse för att crowdfunda återkommande grejer som till exempel att ha en skola eller en mack och att eventuellt staten eller andra aktörer går in och deltar och kanske, vad vet jag, investerar skattepengar där som man inte får tillbaka annars när man bor i Norrland? Absolut. Vi hade ju ett samarbete med internetfonden en gång i tiden där vi samfinansierade saker. Så om en entreprenör drog in hälften av summan och det uppfyllde tre villkor som var nyskapare, internet och jag kommer inte ihåg det fjärde, det tredje. Men då gick internetfonden in med resterande. Till det här Skedvi-bakeriet i Skedvi i Dalen, där har också lokala kommuner till slut gått in. Sen har vi också sett riskkapitalister som efter en lyckad crowdfunding går in och medfinansierar eller efterfinansierar. Vi hade ju ett jättemärkligt projekt på vår sajt, en yoga-produkt. Man skulle göra yoga mot varandra genom webbkameror så du slipper ta det till en yogalokal. Låter ju jättemärkligt, eller hur? Men marknaden gillade den, så det var jättemånga som crowdfundade, gick in med pengar och efteråt så väckte det här intresset hos riskkapitalet. Så Point9 från Finland gick in. Inventure från Finland gick in och sen Nokia Ventures och Point9 från Berlin gick också in sen i bolaget och efterfinansierade på en högre värdering. Sen har vi också sett exits till exempel, att bolag crowdfundar och tar sig själva till börsen och då, jag vet inte riktigt om det är statligt eller institutionellt kapital, men det händer också liksom att det blir väldigt mycket efterföljd, absolut. Jättebra, stort tack till panelen, ni är värda en applåd.